God jul! God jul! God morgon, god jul! God morgon skulle jag kanske ha sagt istället då. Det är så snyggt att blanda tallen, långa barrerna så här med de här och de här, olika former, mjukhet, hårdhet, vasshet och Det är kombinationen som är mysiga. Precis, som du brukar säga, struktur. Exakt, struktur gillar vi. Jag och mamma är på Sinja i Skara och ska köpa lite grönt. Jag sa ju när jag julpynta att jag vill åka runt och skaffa de här sakerna som jag känner att jag saknar till julpyntningen. Så det är bland annat det här att jag vill klä mina ljusstakar. Vi ska göra kransar, vi behöver julgodis, julmust, alltså sånt där. Så nu steg 1 då, införskaffa det här gröna. Så tidigare har jag haft buxbom bara. Men nu så funderar jag på om jag ska köra en liten mix. Och mamma, du sa ju att... Exakt. Då får man barren fast de är mjuka. Exakt. Nu ska vi se hur mycket vi ska ha utav varje. Alltså hur fint blev det inte med lite chokladfudge i den här? Och så lite det här loppade bandet. Men så underbart. Och jag vet ett ställe som har den godaste fudgen. Vilket för övrigt är den som är lite smulig. Alltså det finns ju mycket fudge som är lite kolaaktigt, lite så här glansigt på ytan och också lite så här tuggigt när man tuggar på den. Men den godaste fudgen är ju den som smular. Den har de i alla fall på Rådhuskonditoriet i Lidköping. Så ni som är från mina hus, spring till Rådhuskonditoriet. Är det för övrigt någon som har ett bra recept på smulig chokladfudge så får ni gärna kommentera det. Det här kan vara mitt godaste godis. Alltså seriöst så önskade jag mig en påse chokladfudge i julklapp något år. Och fick det. Det var typ min bästa present. I alla fall kommit hem från handlingen och jag trodde att jag hade fått med mig allting som jag behövde. Sen såg jag den här ljusstaken och inser att vi har inga långa ljus kvar. Jag har ju färgade ljus hemma, massa färgade ljus, men jag vill inte använda de färgade ljusen till de ljusen som jag har tända väldigt länge. Som när jag lagar mat så har jag liksom den här tänd hela tiden, så den måste ha vita, vanliga, lite billigare ljus. Men apropå ljus, när vi var på Sinja i den här blomsterbutiken då, så köpte jag färgade mörkrosa ljus. Jag tänkte vi skulle ha ett litet annorlunda färgtema på en av mina ljusstakar. Där det ska vara mörkrosa ljus tillsammans med vinrött band. Det känns som att det kommer bli någon typ av pysselvideo, den här videon. För att jag har så mycket uppbyggd pyssellust som bara väller ur mig just nu. När jag äntligen har tid. Vi ska som sagt göra till dörren. Och så ska vi göra min takkrona. Och så ska vi göra en till ljusstake som står nere i källaren. Men som jag inte har tagit av grönskan på från förra året. Så det måste vi göra. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirit bright. What fun it is to laugh
förlåt, men hur fint blev inte detta? Wow. Alltså varför har jag inte blandat förut? Det är så fint. Jag är så taggad. Frågan är dock, jag hoppas på inte att banden blir för tjocka. Egentligen kanske jag skulle ha bara tunnare vinröda band. Kristus till jorden Urban. oss är en frälsare. Apropå glitter, Elin, så har jag köpt ett lite glittrigt vinrösband. Det är inte vad det brukar vara. Det är 2 rum i huset som jag kommer ha lite mer vintrigt tema i. Och det är båda de rummen som jag har julgran i. Så att det är lite komiskt att jag säger, men det kanske inte är någon slump. Men jag tänker att julen på riktigt med liksom röt och sånt får komma när julgranen kommer. Känns som att det blir lite mer naturligt så. Cute, men det saknas en grej nu. Det ska vara en girlang här. Med att bo på landet, det är att det alltid är vackert. Alltså oavsett årstid, oavsett väder. Nu är det ju extraordinärt att det är frost. Men alltså det kvittar verkligen. Det är helt otroligt. Det är därför som jag vet inte, det är klart att man alltid blir lite trött på mörkret där i februari och man längtar till vår och så vidare. Men det är aldrig så jobbigt här ute som det var i stan. När liksom allting var så jädra trist och slaskigt. Det finns alltid någonting här ute som man kan njuta av. Jag har varit ute hela morgonen nu. Först så direkt, jag hade inte ens hunnit kliva ur sängen, så fick jag ett sms från min granne Lena. Om jag ville följa med ut och gå. Så då var vi ute runt 8 kanske. Promenerade en timme och sen direkt när jag kom in och skulle göra frukost, för jag var jättehungrig, då ser jag hur dimman bara tätnar. Och då förstår jag att det blir ingen frukost. Nu har jag varit ute sen dess, jag har ingen aning om vad klockan är. Jag tog inte med mig mobilen, och det är också det bästa. Det känns som att det blivit enklare att bara leva utan sin mobil. Jag bara lämnar den inne och går någonstans. Nu, alltså herregud, nu kurrar magen, ska ni veta. Så nu borde jag verkligen gå in och käka någon macka och dricka mitt te. Alltså jag började till och med koka vattnet, och vattnet blev klart. Som tur var
Så hällde jag inte upp någonting. Så jag får väl bara koka det igen. Men man vill ju inte gå in en sån här dag. Man vill ju inte det. Aldrig. Jag vägrar. Jag har lite kvar på julpyntet så jag var tvungen att skriva en lista. Det är inte mycket som ska göras men det är ändå så att jag kanske inte riktigt kommer ihåg. Okej, så det vi ska göra nu det är att vi ska sätta stjärnor i fönstren på framsidan. Så där och i vardagsrummet så ska det vara 2 stora stjärnor. Sen är det julgransrummet, det är ju det här rummet. Som jag började pynta i men som inte är klart. Det är lite komiskt att jag pratade med mamma och hon bara: varför börjar du pynta i det rummet som du packar upp allt julpynt i? Det går ju inte att skapa fint där det är kaos liksom. Men det här är ju mitt favoritrum. Så att jag packade upp här och så började jag pynta lite smått. Med krans och sådär. Men sen så upptäckte jag ju att, ja, som mamma sa, att det blev lite kaos. Så att det var inte så himla kul att fortsätta pynta här inne. Så det ska vi pynta klart idag. Sen vi såg sist så har jag plockat in julgranen. Och det är för att jag hade ett jobb där vi skulle fota med en gran i bakgrunden. Så då tänkte jag att då kan jag lika gärna ta in den. Och grejen är ju att den gör ju att det blir asmysigt också. Det finns ingenting som kan göra ens hem mysigare än en julgran. Jag vill ju njuta av den så länge som det bara går. Och julpirret känner jag liksom innan jul. Inte efter. Kanske möjligtvis mellandagarna lite grann. Men ja, men så att jag tänker att det jag kan göra, det är att jag tar in granen. Jag sätter ljus i dem. Men jag pyntar den inte mer. Så att jag har inte mer än bara belysning i. Och det känns den lite vintrig. Och sen då runt Lucia så kan jag pynta den och göra den mer julig och sådär. Julgransrummet ska göras. Det ska upp en takkrona i taket som vi ska klä med grönt. Vi ska sätta girlang runt den här dörren. Sen har jag också den här hyllan som ska pyntas lite grann. Vi ska städa upp lite. För i mitt kontor ser det ut så här. Det är för det mesta rent men jag har liksom bara dumpat allting i fåtöljen där. Som ska ner i källaren så länge. Det är liksom lite julgranstillbehör och allt röda och så som det blir när jag pyntar, det är ju att det här tillhållet till alla mina band ser ju kaos ut. 24/7 för att jag är där och rycker hela tiden. Så sånt börjar jag plocka i ordning och jag behöver egentligen hitta ett bättre sätt att förvara de där banden för det funkar inte att ha den i den där lådan. Även fast det var jättefint och lättillgängligt till en början så är det inte det längre. Vad skrev jag mer? Ytterdörren ska fixas. Det ska på krans och det ska girlang. Eventuellt. Vad mysigt det här var. Det har regnat hela dagen och varit så, jag vet inte, typ 7 plusgrader eller någonting. Men så fort det blir mörkt så man kan tända ljus här inne så blir det julkänsla direkt. Älskar det.
Det är inte så mycket som krävs. Det är liksom bara som jag sa. Du har lite mörker. Massa levande ljus men också LED-ljus. Julmusik som man älskar. Också något pyssel. Det är underbart. Så nu har jag gjort en krans. Jag brukar vanligtvis bara köra på gran. Men nu så tänkte jag att jag skulle testa och mixa lite. Så att jag har blandat gran med vad nu det här är för någonting. Jag vet inte. Det syns inte så mycket nu men jag hoppas att det kommer synas mer när man ser den här i dagsljus. Plus att jag tänker att jag ska sticka in såna här lite wispy-grejer efteråt. Plus lite eukalyptus med knoppar på. Jag tror att det kommer bli jättefint. Jag tror inte att det räcker till att göra 2 kransar. Jag brukar alltid ha 2 kransar på dörren. Men just den här då har jag inte så himla mycket kvar av. Så att jag måste antingen köpa mer eller så skippar jag det och så gör jag bara en krans. I don't know. Kan vi börja med den här och hänga upp den och så får vi se vad jag känner. Nu har vi satt stjärnor i fönstret. Vi har fixat julgransrummet. Takkronan, girlang runt dörren och hyllan. Jag har ställt ner julgrejerna som jag inte ska ha nu i källaren. Vi har ju fixat ytterdörren. Vi är klara med allt utan städningen. Men det glömmer vi lite just nu. Det känns jättemysigt att hela huset är pyntat. Det är en sån härlig vibe. Jag har också äntligen skaffat LED-ljus till min krona nu. Så att jag kan ha den tänd hela tiden och också inte behöva oroa mig för att det ska börja brinna i vårt papptag. Även den är på behörigt avstånd. Det enda som är irriterande är att de går inte ner helt. Och jag har försökt bända upp de här ljushållarna men det går inte. Så att nu funderar jag på om jag ska sätta något svart liksom på ljuset här nere. För det ska blända in lite mer. Men å andra sidan så kommer det göra att ljuset här nere blir ännu större. Så att jag vet inte. Nej, men så härligt att det kan lysa hela tiden som sagt. Både när jag är i rummet och när jag bara passerar och ser den in genom dörrarna. Det är så himla mysigt. Varje gång jag är i köket så ser jag in här den här vin. Och varje gång som jag är i mitt kontor så ser jag den här vin. Det gör mig lycklig. Men jag har ju under tiden jag har gjort allt det här hunnit börja julpyssla lite. För jag köpte ju en röd ljusstake från Rusta när jag var på second hand. Som jag visade i förra videon. Och jag hade en väldigt tydlig bild av hur jag vill DIY den här ljusstaken. Och jag har gjort det nu. Så jag började innan jag höll på att fixa det i det här rummet. Så ni ska få en liten tillbakablick på hur det såg ut. Vi rullar DIY-bandet. Jag tänkte att jag skulle vänta med det här pysslet till dess att jag ska göra en video med bara julpyssel. Men jag kan inte vänta längre för jag har redan väntat i typ 1,5 vecka. På att få göra om den här ljusstaken som jag hittade second hand.
Jag berättade ju i den videon, second hand-videon, att jag är väldigt inspirerad av en tjej som heter Thea som gör DIYs med spegelmosaik. Så självklart känner jag att jag vill testa jag också. Så att jag har införskaffat massa spegelmosaik att jag ska sätta dem på den här ljusstaken. Eftersom det kan bli lite svårt att sätta mosaik emellan här på det här runda och att det kan vara så att det syns igenom någonstans, så den är ju röd ändå, så tänker jag att jag ska spraya den här silver först och sen sätta mosaik på. Så att vi kan börja med att ta bort de här lamporna och ticka för så att jag inte sprayar rakt ner. Så excited! Vi har en silvrig ljusstake som det är dags att börja pyssla med. Jag ska som sagt sätta på mosaik. Jag köpte den på slöjddetaljer. Men jag tror att man kan köpa den billigare på rulle och sånt där på andra ställen. Men jag har slöjddetaljer här i Skara så att jag körde på det. Men alltså det här var ett så roligt DIY. Oväntat roligt DIY. Jag tycker i alla fall att det här är sån dopamindekor. Jag blir glad när jag ser den. Och den är en sån... Alltså skulptur också när den inte är tänd. Alltså den behöver inte ens vara tänd. Den är fin precis som den är. And that's the best. Hej på er. Elin från framtiden när jag sitter och redigerar det här. Jag kom på att jag glömde ju säga hur sjukt det var att den här mosaiken, alltså jag mätte ingenting, jag bara gick dit och köpte den mosaiken jag tyckte var finast. Och så kom jag hem och inser att det passar ju perfekt. Alltså exakt på höjden och bredden. Och, alltså det är helt galet. Hade väldigt tur. Om det var någon som skymtade lite slarvigt sprayning med lite rött emellan så kom jag på nu när jag klippte också att jag glömt att göra touch-ups innan jag filmade. Så jag lovar er att jag ska göra det direkt efter nu. Ja, nu ska jag till det igen då. Nu ska jag gå och städa, men det behöver ni stackare inte kolla på. Så jag tänker att jag ska avrunda nu och tacka så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Som vanligt så får ni jättegärna likea och hypa mina videos. Och jag kommer fram till att man kan hypa samma video 3 gånger. Om man verkligen tycker om den. Och annars så ses vi igen nästa söndag. Så vi ses då och ha en mysig andra advent. Och alla dagar efter. Hejdå!